God morgon allihopa. God morgon Sara. God morgon Sara, måste skrika så att man hör. Okej, man hör inte Sara, men hon hon sa god morgon i alla fall. Idag ska jag på en inspelning på Universal, så jag tänkte att ni ska få hänga på. Och mer än det vill inte jag säga, för ni ska bara hänga på. Nu är jag ännu gladare för att jag fick med Sara till inspelningen också. Så Sara ska hänga på. Sen har vi fått med oss GMX också. Och ja, och så kommer Vlad till inspelningen också. Så det kommer bli ett skönt gäng faktiskt. Så ja, det var typ det. Ja, då sitter vi i bilen och väntar in Gustav nu. Han borde komma snart. Och sen så åker vi då mot Universal för den här lilla inspelningen. Och som sagt, den här inspelningen, det vi kommer göra är en hemlighet just nu, men vi kommer sen länka till videon när den väl är uppe. Där har vi Gurra gåendes. Kom igen då Gurra! Är du på G? Han har snygg jacka! Han har fan likadan jacka som jag. Håller du också på och filmar? Just nu, alltså jag åker fan på skogsvägen. Han har snygg jacka, jag likadan. Kolla, vi har såhär... Ja. Men du får ta andra av dem. Ja, men det är inte samma färg. Nej, det är samma färg, men same shit alltså. Okej, okay, nice. Typ samma, likadan. Samma färg inte. Nej, det är sant. Nej, men nu kör vi i alla fall. Det heter likadan. Likadan, jag är ryss, ni vet att jag är ryss, jag kan inte svenska, Sverige. Men vi ses på inspelningsgrejen. Tja Vlad, nu är vi på Universal. Jo, det här blir... Wow. Skål. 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 Wow. Det är så här, okay. Är ni redo för challengen? Full time ready. Ni får inte veta än vad det är, men ni kommer få reda. Nu har vi tre, så vill ni se från Daniels perspektiv så kan ni gå in på din kanal. Ja, och då kan ni göra det samma på hans kanal. Och den kommer också finnas en länk till. Nu är vi nere i studion och Sara är den första personen som ska börja med den här lilla challengen. Är du taggad? Mm. Aha, du fick smaka på mitt blod Sara för att jag blöder. Men ew. Var det gott? Och det smakar järn. Jag var tvungen att tagga en liten stund med de här grabbarna. De fick göra den här challengen. Hur gick det för er grabbar? Ni får inte säga så mycket, men gick det bra? Nej, jag tycker det gick bra. Alltså, jag tycker att vi klarade det nästan. Det var kul i alla fall. Fan vad kul. Vi var typ på samma nivå nästan. Nice. Då har Sara gjort, Vlad har gjort och Gustav har gjort. Då är det min tur nu, så vi får se hur det går. Jag säger till efter. Jag tror jag kommer klara det. Fan. Tror du? Du har gjort det här förut. Nej, jag har inte det. Jo, det är det. Vad snackar du? Alltså, de säger som en flit. Nu är jag klar med utmaningen och det gick asbra faktiskt. Det gick... Asbra. Jag vet inte hur det gick för er, alltså om det är... Jag vet inte, vems kub var det? Jag vet inte. Alltså okej, det är min kub, men alltså det var... Jag undrar om det skulle vara enkla om man hade löst 1000 gånger innan. Jag var 1000 gånger innan. Jag kanske hade varit det. Jag fick det som julklapp för 9 månader sedan och jag löste den en gång. Har man tränat 9 månader ibland, vad tror du? Det kanske 9 månader? Ja, det känns som att ett barn kan föras på 9 månader. Jaha, är det så? Det är ganska lång tid alltså. Ja, det är fan lång tid, men jag löste den en gång innan och... Jag löste den på 5 minuter direkt, alltså direkt. Så det gick väldigt bra. Så ni kommer få se videon senare. Jag klarar av utmaningen och är smartare än de som mobbar om mig. Jävla mobbar där. Kolla på dem. Du är inte smartare än oss. Vi var så nära på att lösa. Alltså, vi kom lika långt. Vi kom bara av den innan. Vad gör du? För fan vad taskigt. Vem gör det där? Det är inte schysst. Känns bra på hjärtat i alla fall. Ser du väggen där? Ja, vad är det med den? Boy slår ju den. Ska jag? Med huvudet före. Nej, sluta den. Nu ska jag skrämma grabbarna. Oh shit! Alltså jävla fucking elak. Alltså, vem gör så där? Nu ska vi i alla fall iväg och käka och sen så. Vi ska käka nu och sen så ska vi fortsätta att filma. Så that's the plan. Det här är helt sjukt alltså vad som händer. Där har vi Vlad som filmar också. Oh my god alltså, det här var det sjukaste jag någonsin sett. Vi ska käka pizza nu tror jag. Tror Vlad, jag tror Trump är här.
Vadå Obama? Det är Trump. Ja, just det. Det är Trump, Vlad. Det är Trump. Nej, Trump is in the city. Jag hörde att vi kommer hit och hänga lite. Nej, jag ska hänga. Vlad, vart ligger pizzastället? Pizzastället ligger precis där. That nice. Nice. Jag gjorde så värsta dodgen. Min kamera är med mitt flygplan. Det är så här, det här det jag håller i handen just nu. Alltså ni som tittar liksom, jag håller i er just nu. Ni är mitt privatjet. Så jag håller er. Vi har pizzeria där. Vi är inne på pizzeria nu så vi ska köra pizza. Och vi har hört att den här pizzerien är bäst i stan. Visst är det det? Är det sant? Du har helt rätt i det. Det är sant. Ja, det är så. Ah, nice. Vad kan du rekommendera? Kebabpizza. Kebabpizza? Ja. Kebabpizza kan vara nice. Mm. Eller oxfilé. Mm, jag tar nog en oxfilépizza. Vi beställer direkt oxfilé. Oxfilé. Mm. Fett nice, jag älskar oxfilé. Nu har maten kommit äntligen. Vi har käkat redan. Mm. Mums. Bästa pizzan, men bia. Jag behöver bia. Fick ingen bia. Nu samma pizza, men fick ingen bia. Gillar du bia? Jag fick ingen bia. Jag fick inte heller någon bia. What the fuck? Nej, alltså den här pizzan, den är helt omöjlig att käka utan sås. Vlad, har du sås? Alltså, kan du fråga om bia nu? Jag pallar inte vänta mer. Skitsamma. Kan ni ha sagt klickmagi? Skitsamma, vi kör klickmagi. Alltså, ja. We got it bro, we got it. Alltså omöjligt. Du, den är fett orange, vad har du gjort med den? Det är chilibea. Hela på dig, Konrad. Men tjena, kameran. Hur är läget? Ja, det är bra, fan, det är varmt här, nu är jag glad. Fan vad nice. Vi ska filma en till grej med Konrad också, så det ska bli fett kul. Nu är vi klara från pizzerian och pizza var fett god alltså. Ah, vad god den var. Det var så här extra tunn och jag älskar så här tunna pizzor för det blir inte mycket deg då. Så nu är vi på väg tillbaka till studion och ska filma en till grej. Och som sagt, Konrad har joinat oss. Så det kommer bli kul. Så Vlad, det är ju kväll, vi kommer inte in här. Men vad fan skojar du? Dude, vad fan ska jag nu? Nej men lägg av, det går att öppna. Nej, det är stängt. Jag vitsi där inne. Ja. Oh my god, vi måste in Vlad nu. Hallå, vänta, vi kör klickmagi. Titta inte, peka inte. Chilla, akta. Jag kommer hamna precis där bak, kolla. Tror du? Ja, kolla. Alltså alltså va? Vänta. Teleport magic. Vänta, va? Dude. Teleport magic. Nej, det där var ingen grind här. Det var... Aha, alltså lol. Nej, nej. Du öppnade grinden också. För den var ju stängd. Ja, det var det jag gjorde. Du klättrar bakom och... Jag öppnade åt dig. Jag bara, I got you. Nice, nice. Boys. I got you. Jobbat, bra jobbat. Inga problem. Nice, nu ska vi in. Vi ska in här. Fast vi kommer inte in här. Fan. Ja, jag visste där inne i alla fall. Kolla på det här. Nej fan nej du tog manan slut alltså. Fes du inte eller? Nej, manan tog slut alltså. Fan. Aha, mana. Grom alltså. Fan, vi måste fixa mana. Hur fixar man mana? Kommentera, hur fixar man mana i verkligheten? Mana potion. Vi kommer inte in till kontoret så vi är tvungna att ringa vakten nu och se om de släpper in oss. Yeah. Vlad, he's on the mission. Välkommen till Gud, alltså i växeln. Du pratar med Sandra. Hallå där. Du, nu är det så att vi är här, vi bytt ner vägen 28 och vi blev utelåsta från kontoret. Jag tänker ifall vi kan få lite assistans. I vilken stad är det? Stockholm. För de ska ju kunna låsa upp åt er om ni har avtal med en fastighetsjordare. För ni har kommit in på Sverigeväxeln. Ja, okej. Ja, okej, du förstår. Ja, nu vi testar den. Tack så mycket. Klättrar ni upp där? Där är det ju öppet. Ja. Hallå, kan någon där inne höra mig? Hallå, kan du öppna dörren? Nej, men vi får gå till receptionen, okej? Okay? Nu är framme den här... grejen här där vi ska fråga, vi får komma in. Det är reception. Ursäkta, nej, det är ingen som jobbar här. Hallå, det är kött och blåbär. Trycker på knappen här, den gröna, filma den. Blablabla, ska vi klicka på den här knappen? Ja, gör det. Så, nu ropar vi på vakten så han kommer hit snart. Springande så tror att vi ska typ råna hela stället. Ingen vakt kom så vi kommer nog gå tillbaks till där vi var. Alltså där vi försökte komma in. För att se om en vakt kommer dit istället. För att jag vet att de så här stänger grindarna vid 7-tiden. Så vi får se om vi får hjälp eller inte. Yes! Ja, det har vi. Tjena! Ja. Vad skönt att vi kom in alltså. Vad sjukt. Vi ska till Tiny Dungeon. Tack så fan. Nice, vi kom in. Success! Nice. Tur. Kameran är på, Vlad är på, Gustav är på, Konrad är på, jag är på. Så nu kör vi igång. Och
Mer ska inte jag visa, utan jag tror jag... Det blir en hemlighet. Det blir en hemlighet. Eller men... överraskning heter det. Är det så? Överraskning, det är om det är hemligt nu, men man får veta sen. Och hemlighet, det är om det är hemligt. Fast i och för sig, man säger hemligheter också. Men fuck it, ni kommer i alla fall se det här klippet senare. Någon gång senare. Jag vet inte riktigt när, men typ om en månad kanske. Man vet aldrig. Men det kommer bli jävligt nice. Exakt, och jag uppdaterar er sen angående det. Men vi ses lite senare, så... Peace! Säg någonting. Hej och välkommen till Daniels kanal. Prenumerera på mig. Daniel då, Norlin. Hej. Så där, då var vi klara med inspelningen och fett synd för kameran dog. Men det gick ändå bra. Kameran dog. What the fuck? Nej, vi kommer inte ut här. Det är låst. Oh my god, vad ska vi göra, grabbar? Hallå, hallå. Kolla på det här. Kolla på det här. Kolla på det här. Alltså jag, what the fuck? Du bröt i foten, du. Vad fan, man. Oh my god. Damn, speeda kille, alltså. Ej. Min datorväska. Oh my god, driver du eller? Nej. Alltså ja, vad ljuger du för? Tog du inte datorn? Alltså, oh my god. Kolla, han är så utelåst och han har ingen dator. Okej, jag vill ha ett klickmagi. Jag har fortfarande slut på mana, du. Alltså, oh my god. Min fot. Dude, vad är det? Dude, jag behöver den där datorn som fan. Måste du redigera? Dude, ja. Alltså, oh my god, man. Fitta. Dude, vi tänkte ta bilen nu hem. Vad fan ska du göra? Ja, nu är det kört. Oh my god. Du får ringa Securitas på riktigt nu. Fast nu kommer inte du in heller. Men jag tänkte... Jo, så här om vi tar... Nej. Jo, du kan gå in så här. Om du går in där. Nej. Nej, det kommer inte gå. Jo, du är smal. Ah, ja, men vad fan, jag kommer uppdatera er på om vad som händer. Blad! Oh my god. Tack så mycket. Tack så mycket. Du räddade oss. Oh my god. Oh my god. Han glömde sin datorväska där nere. Oh my god, jag går och hämtar Blads dator nu. Jag går och hämtar Blads dator. Hur fan vad sjukt, alltså. Hur fan vad sjukt. Vem fan är på kontoret klockan 10 på kvällen, alltså? Vem är kvar på kontoret? Nej, jag är sjukt. För vi, klockan är 10 liksom. Okej, Vlad har bett tur idag, alltså. Bett tur. Vi sa han? Helt sjukt, alltså. Alltså, det där finns inte. Och jag var en sekund ifrån att ta dörren också. Jag såg honom. Bästa Vlad, alltså Vlad, du måste tacka mig för det här, alltså. Param, pam, pam, param, pam, pam. Varsågod. Jag har din väska, Vlad. Är du glad, eller? Yay! Tack! Fan vad tur, alltså. Vad ska jag nu? Såg du att det var en sekund och så här. Ja, du. Jag var en sekund ifrån att ta dörren. Helt insane, du är fett awesome. Helt sjukt. Tack. Alltså. Varsågod. Alltså på riktigt, jag håller på att bryta med fot där. Ja, jag såg det. Det var fan inte bra, alltså. Helt sick, alltså. Tack som fan, Konrad. Ja, vi hörs och syns. Det gör vi. Det är kul att du hängde med. Fett förvirrande att kolla i två kameror. Men alltså, det var en skitbra dag. Hey. Det blir ett asbra klipp. Good shit. Yes. Good times. Tack så fan, Brysch. Vi syns. Ha det bra, man. Tjo. Fan vad det händer saker och ting här. Den här bilen är för liten. Det är så jävla låtbil. Nu är vi på väg mot Solna. Så vi syns. Vi syns där. Vi Solna i alla fall. Så nu ska jag av. Brysch. Ha det bra, du. Tack för idag. Detsamma, fan. Fett nice, alltså. Vad fan, jag kan gå här ifrån, Brysch. Ja. Det är ju skitnära. Slipper du stanna en gång till. Fett ovärt. Tja då. Ha det bra, man. Är det bäst? Bra jobbat. Det är samma fan, det var kul att ha dig. Jag tror det kommer bli nice, alltså. Det kommer vara fett nice. Det kommer bli så skönt gäng som blir. Har du bra, grabbar? Right. Syns brors. Tjo. Ja. Sådär, men nu ska jag faktiskt vänta in Sara och Isabel. Och ja, de kommer typ hit om 5 minuter. Och så ska vi ta på något kul. Tja tjejer. Hej. Hur läget? Bra. Jag vloggar lite. Ja, tjena. Tjo. Hur är det gott då? Kul. Var det? Ja. Det var vad var ni på, liksom, berätta? Vi var på en shamansk trumresa, heter det. Är det så? Ja, och det man är typ 20 pers, man ligger på madrasser. I ett mysigt rum. Ja, och så är det en kille som spelar trummor. Det fan var kul. Och så sjunker man in i sitt medvetande och så ser man liksom, man flyger iväg typ. Nice. Men fan vad kul, jag vill också flyga sådär. Men häng ner nästa gång, vi ska ta om en månad. Fan vad kul. Anyways, vi ska hem nu och så ses vi där. Puss, puss. Så där var jag hemma och det är en ny dag faktiskt för att jag var för trött för att vlogga igår kväll. Men i alla fall, den här lilla vloggen är slut. Den är över. Och jag hoppas att ni gillar den. Och om ni gör det så lämna gärna en tumme upp. För det skulle jag verkligen uppskatta. Annars så kommer det fler nice videos snart. Där ni kommer vara involverade. Och det kommer bli så jävla nice. Det är en ny serie som jag håller på och planerar. Det kommer bli awesome. Ni taggar på det. Tumma gärna upp klippet och prenumerera. Så hoppas jag att ni har en fortsatt trevlig dag och helg. Så syns vi i nästa video. Bye bye.